Det läste jag nog i mitt brev som jag har fått också, att du ramlar i asfalten. Mm. Gjorde du det? Och så tappar du tanden ett tag senare. Jag har en pepparkaka. Pepparkaka. Men du är kompis med tomten. Du och jag är vänner. För då är du, har du varit snäll och... Har tomten lite dubbigt med ögonen? Tomten har lite grus i ögonen. Förstår det. Eller något annat. Det var, kommer precis från havraj. Får jag gå in i huset här eller? Tack så mycket. Varsågod, Stig. Tack, jag ser ingenting. Och nu när man är tv-kändis också. Ja, han leder sig så... Han låter som Boris i Ullared. Jag har inte jag Ullared emellanåt också. Ja, jag kör Skoda. Och Peugeot. Magen sitter lite långt upp. Ja, du vet att den står med upp i halsen nu. Den har julmaten, det börjar bli lite för mycket va? Jävla bystan här. Men tomten äter gröt. Tomten äter mycket gröt. Du är Albin. Ja, det är du. Tack då. Tack. Kan du ta med det? Vill du vara vänlig och längst ställa dig på? Jag har med dig. Ja, då får vi se hur snett. Vill du ge mig ett paket så kan vi se om det kanske inte där, kan vara till dig. Vill du ge mig det? Det är något paket. Han famlar du blind då. Vad är det? 150? Ja, närmare 200 nu. Ja, jävla glasögon. Han har en sån tomt i solglasögon. Ja, men som sagt, i den här globala uppvärmningen gör sitt till. Nu ska vi se. Här står, god jul. Emilie önskar farmor och farfar. Emilie. Får man en kram av Emilie? Oh, wow! Oj, det var nästan som att tappa hakan. Ja, kan man också säga. Hur tänker du? Ja, det där gör du också på den här filmen. Även nu i duftkabin. Nej, ja, det är jättebra. Samla in pengar till malaria sjuka barn. Hur känns det? Mycket bra. Fick du några? Jag är faktiskt, jag har redan, vad heter det? Vaccinerad mot malaria. Ja. Så att jag klarar mig. Ja, jag förstår det. Det kostar 5 kronor att rädda ett barn. Hur mådde du efter den andra sprutan? Nu så nej, jag fick feber. Fick feber, det är lite sådär. Ja, det kan man ju tycka. Men ja. Jag är precis den målgruppen som får feber och alltså? Influensaliknande symptomer. Under ett halvt dygn. Vilken då? Vilken? Målgrupp? Ja, vi blödiga mellan 28 och 30. Ja, ja. 30 plus. Kan man också kalla det för det. Inom 2 månader så har vi 31. Tiden går förbaskat. Ja, och lampan den lyser. 11 månader sedan vi flyttade in i vårt hus. Jag minns när vi var där när du fyllde 30. Och det är ju snart ett år sedan. Mm. Fan, 31 låter ju förbannat tråkigt alltså. Ja, det är inget roligt. Nej. Roligt och roligt grisar. Men du liknar Tom inredaren väldigt mycket. Jag vet inte vem Tom inredaren är. Tom, vad heter han efternamn? Tom Collins. Har du druckit Tom Collins någon gång? Nej. Nej. Vad för film? Fan mange. Svarta nätter, vita dagar. Vad fan är insatsstyrkan? Bäck! Också varenda gång, Michel. Ja, men något ska man ju kunna. Albin, kan du inte prata in här så slipper jag. Oj, det är en liten lampa där, ja. Lampa där, ja. Hej. Säg, oj, är den så jobbig? Ja. Ska vi komma här? Ska vi säga? Hallå du. Tack. Vad önskar sig alla barn mest på julen? Ja. Docka och docka! Krig och krig! Är du dock? Vad är vi åt särskilt? Fred! Ja, och det är vad alla barn önskar. Fred på jorden! Krig och krig! Docka och docka, är du dum i huvudet? Ja, det är roligt. Fast barnen, de blir rädda. I slut på högstadiet. Slutbetyget. 2,9 i högstadiet. Ja, men skit i gymnasiet. 9,5. Ja, det är inte så bra, 0,9. Nej, men nu är det bättre. Ja, du vill inte säga det alltså. Jag vet inte, jag hade 8 i. Jag hade inte fullständigt gymnasiet. Okay. Vad hade din fru i slutbetyg? Alex, vad hade du i slutbetyg? 15. Hade du bättre än Danne? Ja, 15. Ja. Vad hade du? Du hade bättre än honom, eller? Ja, vem hade inte det? Ja, det var lite förnedrande. Ja, det ser ju maffigt ut. Gick du också på komvux? Nej, jag menar det. Ja, det var... Du till London, va? Ja. Som ni ser här på vår jul så är det mycket ståhej. Mycket ståhej. Ja, vi kommer att kläva mina fötter. Ja. Ska inte vara för. Nej, jag får ta det på ryamattan här. Den mattan kommer väl... Var kommer den ifrån? Nej, den... Ja, det var en kommer ifrån.
Vad är det som var med stenar på? Det är stenars matte. Jag tycker inte... Nej, alltså det, de köpte den till. Ja, för den är så där glatt, va? Den stannar inte när man rör på den. Det är en, ja, det är en äkta matta, säger man ju. En äkta matta? Det får vi leta på. Som de vi såg i Tyskland här för 120 000, eller vad de kostar. De som hängde på väggen där, 12 000 euro, eller vad de kostar. Det var äkta. Mm, det tror inte jag. Eller de här är lite mindre. Ja. Den är lite mindre. 1200 euro, kanske. Ja. Du, har jag berättat att jag vann en tavla i konstföreningen? Nej, får jag höra. Och så fick man möjlighet att vinna en tavla av Åke, vad heter han? Nej, han, vad heter han? Olle Agnell. Ja, det vet jag. Det är bara svart, vet du. Ja. Det är dejs. Och det, jag kan lova det, är du tillräckligt snäll i år så får du en tavla av Olle Agnell. Olle Agnell. Trevligt. Vill du ha en tavla av Åke? Olle Agnell. Jag tror han heter Åke. Ja, det låter trevligt. Absolut. Vet du vilka det är? Ja, absolut. Jag vet. Absolut. De har våra här i fotorummet. De är ju väldigt fula. Ja. Ja. De är fruktansvärt fula. Ja. För någon har fått Josefins MSB. Hur långa paketen kan ta max 3 sekunder därifrån. Så andra omgången med tid, kan man bestämma det nu. Andra omgången med tid får man liksom inte slå för en annan har tagit sitt paket. Det får man ju... Och sen får man slå fort som fan. Ja, men det är... Att wait. Ja. Oh! Det var ju där jag satt för ensam. Jag satt först. Ta ett paket nu, kär vi. Det tar så himla många sprutor. Ja. Ta nu ett paket. Ja, det började bli så. Ja, alltså, jag tycker det är jävligt konstigt att värdparet får alla paketen. Men du satt ju själv. Tärnat bacon. Köpte bacon. Köpte vi tärna. Va? Tärna bacon, personfläsket. Ja. Eller det... Kristet utsett. Det var det med. Ja, en femma nu då. En femma nu så är det magnet. Aj, aj, aj. Nu som jag skäms nu. Sitter för nära passen. En klocka från Casio. Ja. Nej, det är såna där smörbestick som han har köpt på IKEA. Ja. Oj. Det var din det va? Det var så mycket. Jag tar det här. Det var efter jag har DVD-R-skivor. Det blir. Är så fin. Ja, det gick med tvåa. Nej, jag har själv inte fått någon femma. Vänta, hör du? Jag är nog den enda som inte har fått någon femma. Anna-Karin. Nu kommer den. Tvåan. Tvåan. Ni delar på sjätte plats. En fin film. Kom igen. Yes! Man får ta dem som har många. Ja, ja, vad fan, nu ska vi börja på morsan. Du ser ju inget där. Nej. Kan du ta ner det knäet här? Det är ju som vill ha det. Vill du gå på för det? Det är så. De där ettorna, vad fan? Vad gör de på tärningen? Och den har gått sönder här. Vi kunde ju ha... Nej, de har målat. Bara 5 mål. Tiden. Nej, Oma. Bö. Tempo, tempo, tempo. Det är bäst. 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 Det är bäst